Den första utmaningen på min väsentliga livsresa att öka förståelse om mig själv och världen, även om jag själv inte visste att detta är varje individs viktigaste resa i livet, eller att jag var på väg att ta första klivet in på den resan, var frestelsen att låta mitt första framtidsval styras av att gå i samma klass som mina kompisar. Samuel, Lars och Jonas Nilsson berättade att de allihop tänkte välja multimedialinjen. Och det var lite frestande att hänga på och fortsätta gå i samma klass som folk jag känner, istället för att vara sann mot mig själv. Men det var ingen stark frestelse, för multimedialinjen handlade mycket om datorer, vilket jag inte var särskilt intresserad av. Och dessutom kände jag allt mer att vi inte hade gemensamma intressen. Ju mer jag tänkte på konst- och formlinjen, desto mer nyfiken blev jag. Särskilt då jag märkte att inte någon annan tänkte välja konst- och formlinjen. Inte ens Per eller Sofie Adolfsson, som också gillar att rita, hade valt konst- och formlinjen. Så jag tänkte, vilken typ av människa är det som väljer konst och form? Är det människor som jag? Skulle jag kunna träffa människor som jag på den linjen? Jag funderade också på om det fanns någon slags motsvarighet till mig bland tjejer, någon typ som passade mig. Jag minns att jag såg en tjej i korridoren en dag som jag inte hade lagt märke till förut, som såg ut som hon skulle kunna tillhöra en slags bohemisk eller konstnärlig typ. Jag upptäckte senare att hon gick i David Patrikssons klass, men har ingen aning om vad hon var för slags person. Så det var främst nyfikenheten på att kanske möta likasinnade som var den främsta anledningen att jag valde konst- och formlinjen. Den andra anledningen var att jag var skoltrött och konstlinjen verkade enklast för mig. Linjen med minsta möjliga motstånd, som att ha mestadels bildlektioner i 3 år. Per Anders rekommenderade samhällslinjen som han gick på. För det var som att bara gå högstadiet i 3 år till, sa han. Men det var just det jag inte kände för. Jag var trött på vanliga skolämnen. Om det var någon annan linje jag funderade på att välja så var det teaterlinjen. Då jag inte bara tyckte det var kul att göra filmer, men också att skådespela och uttrycka mig en aning. Titti ville också att jag skulle gå teaterlinjen med henne och Abbe. Men den skolan låg så långt bort. Och dessutom kände jag att jag ville vara mer självständig i hur jag väljer att uttrycka mig, istället för att anpassa mig till någon särskild produktion jag kanske inte brinner för. Och jag kände mig fortfarande inte bekväm med att synas. Jag var fortfarande ganska hämmad. Jag kände mig själv tillräckligt väl för att inse att teaterlinjen skulle bli ett mer problematiskt val. Och jag skulle alltid undra vilka personer som gick konstlinjen om jag inte valde konstlinjen. Så jag fyllde i blanketterna för estetisk linje, gren, konst och form i januari. Men jag var lite orolig att jag inte skulle komma in på gymnasiet, då jag hade några 2 år i betygen och resten mestadels 3 år. Så mina betyg var nog under medelbetyg. 1-5 var betygssystemet på den tiden. Det här var visserligen inte slutbetyget, men det var det betyg vi fick efter höstterminen som skulle skickas med gymnasieansökningen. Jag fick bara en 5 och det var i bild.
Jag fick inga 4. Sedan var resten mestadels 3 och 2. Jag fick en 1 i barnkunskap. Jag minns inte ens vad barnkunskap var. Jag har inget minne av barnkunskap. I engelska fick jag 3, hemkunskap 3, idrott 3, matematik 3, musik 3, biologi 3, fysik 3, kemi fick jag 2 i, teknik 3, geografi 3, historia 3, religionskunskap 2, samhällskunskap 2, slöjd 3, svenska 3 och tillval, det var det franska, 2. Slutbetyget senare på våren skilde sig bara på en punkt. Jag fick upp 1 i barnkunskap till en 2. Ninni sa att jag egentligen låg på en 1 i franska, men hon ville vara vänlig och gav mig en 2 i alla fall. Jag hade svårt att intressera mig för något annat språk än svenska och engelska, för jag använde inga andra språk. Men eftersom ansökande till estetprogrammen också skulle göra arbetsprover så visste jag att skolbetyget inte var allt. Om jag visar att jag kan teckna så borde de ta in mig liksom. 2 dagar senare kom det första års gymnasieelever på besök och berättade om skolorna de gick på. Och 3 killar med stora konstiga hattar kom från Schillerska som hade konst- och formlinjen. Och de verkade nervösa när ingen ställde frågor till dem. Så de frågade om någon i klassen funderade på att välja Schillerska gymnasiet. Och bara jag räckte upp handen. Då kanske du har någon fråga, sa en av dem. Och jag svarade bara nej. Vilket fick dem att springa skrattandes ut ur klassrummet. Jag visste faktiskt inte vad jag skulle fråga. Jag kan inte påstå att de var som jag. Så jag började bli lite skeptisk. Men tänkte att det var ju bara 3 personer liksom. Magnus sa efteråt att jag kommer bli en piståre på gymnasiet. För de var lite hippieaktiga. Jag minns att David Gustafsson var lite rolig när han berättade om Burgårdens gymnasium. Och rekommenderade den framför Hvitfeldtska gymnasiet som hade ett konstigt namn. Jag minns att det var många som reagerade pessimistiskt på gymnasieskolornas namn. Karl Obbel kom in på Ester Mosessons gymnasium och tyckte inte om namnet. Vad är det för gymnasium typ? Ester Mosesson. Jonas Nilsson frågade om jag kunde sy en hatt åt honom i syslöjden några dagar senare. Men jag hann aldrig sy en. Jonas Nilsson gjorde dock en filmklappa till mig i träslöjden som jag målade svart och vit sedan. Fast jag har aldrig använt den. Och samma vecka i skolan sa Levi och Samuel till mig att om jag behöver skådespelare till filmer så ställer de upp. Vilket var lite oväntat. Eftersom jag inte hade några filmidéer för tillfället så frågade jag dem om det var något särskilt de ville göra. Och Levi sa att han ville göra den första Rambo-filmen. Fast i enklare drag förstås. Jag hade aldrig sett någon Rambo-film. Så jag, Levi, Samuel, Johannes och Olof Jonsson kollade på First Blood. Vilken var rätt bra. Det var inte vad jag hade väntat mig. Excuse me. Can you tell me this where Delmar Barry lives? Get here. Min pappa gillade den filmen också. Så vi delade upp rollerna bland oss. Jag minns bara att Levi skulle spela Rambo. Och Samuel ville spela Colonel Samuel Troutman. Eftersom de hade samma namn. Men precis som med alla andra filmer jag försökt göra med andra än Per så blev det bara ett kort intro. När Levi hade den peruken på sig så tyckte vi han såg ut som sin storebror Birger. Ursäkta, bor Delmar Barry här? Bor Delmar Barry här eller? Han är inte här. Nej, Delmar Barry här eller? Bor han här eller? Josefin Eriksson fortsatte säga och viska till folk på skolan att jag var tråkig, precis som på höstterminen.
Anledningen till att hon sa att jag är tråkig var för att hon umgås med Per året innan. Och Per pratade alltid om folk han umgicks med bakom deras ryggar. Och bakom min rygg har han då sagt att jag är tråkig liksom. Men jag visste inte om det vid den här perioden. Jag klurade ut det sommaren 98 när Josse sa att hon och Per smög på mig och mina kompisar när vi gjorde en film med mopeder. Det vill säga i mars 96. Inte långt efter att jag slutade umgås med Per. Så då förstod jag att han började umgås med henne efteråt. Och naturligtvis, precis som Per snackade negativt om andra när vi umgicks 95, så har han gjort samma mot mig 96. Sedan har Josse blivit programmerad av denna idé att jag är tråkig. Och gått runt som ett skvallrigt fruntimmer och spridit ut att jag är tråkig. Och bekräftat detta genom att jag är tystlåten och inte ger ett entusiastiskt hej tillbaka när hon hälsar på mig ute eller i skolan. Men varför skulle jag ge ett entusiastiskt hej till henne när jag inte ens tycker om människan? Särskilt inte efter att hon började säga att jag är tråkig. Per hade förstört bilden av mig i hennes huvud genom att säga vad det än var han sagt. Så att det inte fanns någon chans för mig att ändra den liksom. Jag fattar att folk blir frustrerade på varandra. Men när Per berättade om mig berättade han då sanningen. Och hela sanningen. Att han själv var tramsig och besatt av att allting skulle vara roligt hela tiden. Till den grad att han medvetet saboterade i scener för att kunna skratta åt felen i filmerna. För någon som var så besatt av att skratta och att allt skulle vara roligt hela tiden är det klart att jag och även andra framstår som tråkiga i jämförelse. Men även Per skrattade åt saker jag gjorde i filmerna. Berättade han det. Dessutom är det inte alla som tycker ytligt slarvigt trams är roligt. Och Per och Josse är de enda som har sagt att jag är tråkig, vad jag kan minnas. Även om det säkert funnits fler. Daniel Christiansen sa i skolan att jag borde bli stå-upp-komiker efter någon redovisning. Och jag sa aldrig någonting om Per till mina andra kompisar. Jag nämnde honom inte ens. Mina självbiografiska videor är första gången jag öppet pratat om folk jag umgåtts med. Men egentligen är jag mer irriterad på Josse än på Per. För liksom, varför måste hon upprepa det bara för att Per har sagt någonting liksom? Trodde hon att det skulle motivera mig att plötsligt bli rolig eller någonting? Det enda som hände var att jag ogillade henne och fick ett mer cyniskt intryck av mänskligheten. Josses beteende var bara ett av flera steg på vägen. Men ju mer cynisk jag blev, desto mindre började jag bry mig om jag gjorde folk illa. Jag vet inte om hennes syfte med att säga att jag är tråkig var att få mig att göra folk illa. Men det var ett av resultaten. Det är intressant att Per gillade nästan inga på Domsö. Men han umgicks med den här idioten. Jag undrar vad han sa om henne bakom hennes rygg. I februari fyllde mormor 65 år. Och då åkte vi till Bonstorp och firade henne på något ställe där. Här är mormor och morfar med deras då födda barnbarn. Jag, Joel, Maria, Sandra och Erik. De kommer att få 3 till barnbarn senare. Genom Håkan och Helena. Ser inte ut som Håkan och Helena var med här. Jag ser aningen uttråkad ut. De här släktutflykterna kändes alltid som ett störande avbrott i mitt liv. Särskilt vid den här perioden. Men jag var snart gammal nog att jag kunde välja att skippa en del sånt där. När jag kom hem igen så tog det här året en oväntad vändning. För Per hade börjat störa sig på sin pappa i stan och nu flyttat tillbaka till sin mamma på Donsö. Vilket innebar att vi kunde umgås som förr igen och inte bara prata lite på telefon ibland. Vi hade blivit kompisar igen och jag visste inte om att han pratat om mig bakom min rygg. Så det tog inte lång tid innan idéer till nya filmprojekt började dyka upp. Jag visste att till skillnad från med mina övriga kompisar så var det möjligt att fullgöra ett helt projekt med Per. Och han hade även filmvana sedan tidigare. Och dessutom var han inte lika tramsig som förr och var också intresserad av att göra något nytt. Så jag tänkte varför inte göra fler grejer med honom om han nu bor på Donsö igen. Så för resten av det här året återgick jag till att umgås mer med Per än de andra igen. Motsatsen till året innan. Men i början var jag intresserad av att även ge Samuel och de andra några små bakgrundsroller i ett av våra nya projekt. Men Per sa att de var mina kompisar och ingen han ville arbeta med eller ha med. Så avståndet mellan Per och mina övriga kompisar var ännu större än förut. Men jag tänkte att även om vi bara är 2 personer så går det ändå att göra vissa saker. Bara man skalar ner ambitionerna.
Jag var så sugen på att göra något med film igen. Torsdagen den 20 februari har jag skrivit i kalendern att jag hade ont i magen. Jag minns att det kom plötsligt och kändes värre än något jag känt i magen tidigare. Men det försvann dagen efteråt, så då tänkte jag inte på det mer. Och det är möjligt att det inte var något särskilt, men jag vill ändå nämna det här då det kan hänga ihop med något som hände 1 år senare. Runt den här perioden, förmodligen i slutet av februari, så åkte jag även in till Schillerska gymnasiet för att göra arbetsprover. Jag hade mössa och dunjacka på mig. Och jag minns att när jag hoppade av bussen framför skolan så såg jag några äldre elever som påminner om de som besökt oss tidigare, fast kanske inte samma. En hade långt hår och glasögon och verkade vara där för att kolla in vilka nya elever som sökte i skolan. När han kollade på mig så kommenterade han: är det barn som ska gå här? Jag fick intrycket att den killen och de som besökte oss var någon slags elitesteter som ville ha lite koll och inflytande på saker. För de jag gjorde arbetsprover med var mer tystlåtna och stack inte ut alls. Det var också mer tjejer än killar som var där och gjorde arbetsprover. Vilket inte förvånade mig, då det även var mest tjejer i konstgruppen jag hade haft tillval i på högstadiet. Vi gjorde mer än en uppgift där för mig, men det enda jag minns är att vi tecknade av en kvinnlig modell som hade kläderna på sig. Det tog emot lite grann att behöva börja på en ny skola. Det kändes konstigt att vara där. En hög byggnad med stora långa trappor att gå upp för. Jag minns att jag för ett ögonblick önskade att jag bara kunde bo kvar där jag bodde och fortsätta med det umgänge jag hade. Jag tyckte inte livet borde vara så komplicerat. En enkel dröm. Men även en sådan enkel dröm eller önskan verkade vara omöjlig. Då jag visste att mina kompisar där ute aldrig skulle utveckla samma intressen som jag. Eller själva bo kvar där ute resten av livet. Förändring verkade oundvikligt, trots min egen passivitet. Sedan var det dags för skolresan i 9:an. Vi i 9A åkte till Hemsedal i Norge en vecka för att åka skidor. Så det var ett mindre intressant resmål än när vi åkte till London i 6:an. Jag minns att jag var lite emot att åka till ett skidställe, för jag gillar inte skidor. Så jag tyckte det sög lite grann. Fick åka buss i 9 timmar för att komma dit. Men jag hade inget speciellt ställe jag ville åka till som alternativ. Det här är andra gången i mitt livserien som jag visar fotografier tagna av kompisar och klasskamrater. Första gången var fotografiet från konfirmationslägret 1 år tidigare, så jag fick av Anna Bergman. Tidigare har jag bara använt fotografier tagna av släkt- och familjemedlemmar, förutom skolkataloger och liknande. Så eftersom jag använder andra människors tidsdokument här så vill jag ge dem credit. Även här har jag använt foton som jag fått låna av Anna Bergman och som jag sedan har skannat. Men jag har även fått fotografier av Lars Julin och Titti Johansson som de skickat till mig över nätet. Hade inte de delat med sig av de här bilderna så hade jag inte haft något material från skolresan i 9:an att visa. Jag bad Lars Julin skanna sina fotografier med minst 400 dpi som jag brukar göra. Och som tur var hade han en scanner i sin skrivare. Titti hade tyvärr inte skannat sina fotografier utan bara fotograferat dem. Så kvaliteten är väldigt dålig. Det verkar inte vara särskilt många som skaffar scanner eller bryr sig om att bevara gamla fotografier och tidsdokument digitalt som jag gör. Att folk fotograferar gamla fotografier när de ska visa på Facebook är något jag sett ofta. Det finns säkert en hel del material där ute som skulle kunna fylla ut min serie. Men folk har ett undanstoppat någonstans eller har slarvat bort det. För att förbättra kvaliteten har jag börjat experimentera med datormodifieringsprogram för att förbättra bildkvaliteten i vissa bilder som inte skannats ordentligt i hög upplösning. Och även lägga till färg i vissa svartvita foton. Men eftersom den här konstgjorda intelligensen gissar hur ansikten och färger ska se ut så blir resultaten ibland riktigt dåliga. Särskilt när bilden är otydlig från början. Och även när det ser riktigt ut är det ändå inte säkert att det är 100% korrekt. Så därför tänkte jag hålla bildmodifiering till ett minimum och även påpeka när jag använder mig av datormodifierade bilder. Eftersom det här ämnar vara ett bevaringsprojekt av äkta grejer.
Om datortekniken blir ännu bättre i framtiden så kanske folk vill ha tillgång till originalen och inte redan datormodifierade bilder med tidigare sämre teknik. Men jag har förstås använt mig av Photoshop hela tiden för att ta bort små dammkorn och fixa skärpan eller kontrasten på fotografier en aning. Men det ser jag som en annan grej. Fotografier i sig är inte en perfekt representation av verkligheten. Jag gissar att det är min hand bakom Erik. Jag satt längst bak i bussen med Erik och Jonas Gustafsson. Jag och Titti, förmodligen när vi precis hade kommit fram. Eriks mamma var med på den skolresan också. Jag minns att Jonas Gustafsson hade tagit med sig öl som han gömde undan för Ninni och föräldrarna som var med på resan genom att slänga upp dem i en kasse på taket av hotellet utanför vårt rum. Sedan var de borta och han blev skitarg för att andra gäster eller hotellpersonal hade tagit dem. Vi bodde 4 stycken i samma rum har jag för mig. Kanske till och med 6 stycken. Det var rätt stora rum. Men jag minns inte exakt vilka jag bodde med. Det är möjligt att jag bodde med de här. Erik, Jonas Nilsson, Jonas Gustafsson, Mikael och Lars som tar kortet. Alternativt bodde Per Ekvall med oss istället för Mikael. Eftersom han är med på ett annat foto i vårt rum. Vänta nu, Abbe bodde ju med oss också. Det känns lite underligt att se foton för första gången så här många år senare. För man ser saker man inte minns. När man själv tar film eller fotografier så brukar man minnas vad man tog på. I alla fall jag. Men Lars verkar inte heller komma ihåg det här rummet eller vad tjejerna gör på dessa bilder. Det lilla jag minns från Hemsedal är att jag åkte rakt på en engelsman i backen någon dag där. Och att jag som vanligt fick munsår av kylan efter ett par dagar. Vilket gjorde att jag inte ville bli fotad där. Så jag gömmer ansiktet. Men jag kunde lätt ta bort munsåret som vanligt med försvarets hudsalva när jag kom hem. Och så minns jag att vi hade snöbollskrig sista kvällen vi var där. Vilket var lite roligt. Sedan veckan efter vi kom hem har jag skrivit att jag och Jonny var ute och kollade på en komet som skulle åka förbi då. Vilket jag inte minns. Då jag och Per planerade att göra en film på sommaren med UFO-tema så arbetade jag över i bildsalen några gånger och byggde ett rymdskepp i kartong inspirerad av filmen Independence Day. Jag har också skrivit här att jag lånade hönsnät av Björn Tenghag till något, men minns inte vad det var. Jag använde lite hönsnät till den här pappmaché-utomjordingen, men den gjorde jag i skolan och inte hemma. Jag sydde även en kavaj att ha till filmen i syslöjden, eftersom vi hade ont om kavajer. Pappa blev lite bekymrad att jag skulle fokusera mindre på skolan om jag började göra filmer igen. För han tyckte det gick sämre i skolan när jag och Per filmade förra gången. Men det var bara hans inbildning, för jag har alltid lagt ned minimalt arbete när det kommer till studierna. Oavsett om jag gjorde filmer eller inte. Kanske att det arbetet jag nyss gjort om solsystemet i fysiken gav intrycket att jag nu la mer fokus på skolan. Men så var inte fallet. Det var bara en grej. Mitt betyg var ungefär samma genom hela högstadiet. De enda förändringarna var att jag fick upp 2:an i fysik till en 3:a. Medan kemi och religionskunskap gick ner från 3 år till 2 år när jag inte gjorde filmer. Så mitt betyg blev faktiskt lite sämre under perioden jag inte gjorde filmer. Ser jag nu. Sedan sa pappa någonting om att jag fått som jag ville. Och jag vet inte vad han försökte antyda med det. Kanske att vad som än händer så får jag inte klaga. Men om jag inte fick göra som jag ville, utefter vems vilja skulle jag då ha agerat? Inte ens pappa tyckte att fiskaryrket var något att satsa på. Och han rekommenderade aldrig något särskilt yrke. Vad ingen visste var att naturen hade vajrat mig på ett sätt som var obekvämt för honom, för samhället och även för mig själv. Om Gud finns, har han då skapat människor för vissa syften? Och om han har det, vad har då föräldrar eller samhället att säga till om det? Vem vet egentligen någonting? Jag visste inte mer än andra, så jag kunde bara följa mina intressen.
Jag tror att min pappa någonstans visste att han hade att göra med något utanför hans kontroll. Och att han inte visste vad han skulle säga eller hur man agerar bäst som förälder. Hur kommer det sig att du valde just det yrket? Var det för att... Fisket? Ja, var det för att jag gällde hade det? Eller? Jag jobbade inte fiskade då. Men Ja, men eftersom det inte var någon andra som fiskade i din klass. jag vet inte vad det kom sig riktigt. Det var det att i en slutad skola så var det som var nära till Hans. Ja. Och så hade ju Ivan var ju med på Kenya där så. Den kunde ju gå med där. Och så. Gick du med Kenya då? Ja, först till att börja med, ja. Ja, okay. Det har också blivit tydligt för mig att min pappa aldrig ens frågat sig själv varför han valde just att bli fiskare eller förälder som ung. Han har inget filosofiskt sinnelag alls. Men han var alltid redo att hjälpa mig. Fortsättning följer.